Ja, nu ska vi ringa på... Ja, vad, vilket land, Marcus? Italien! Precis. Med La Noia. Italy. Angelina Mango? Det är gott det. Nej, det är ingen frukt på henne. Det är så efter, men hallå? Frukt. Oh, som flowers, roses. Ja, röda rosa och allt är fint. Mm-hmm. Rör inte! Jag klickar på... Ja, noia. Noia, fast det var... Det är filmen Dansen kläderna, och sen med röda effekterna. Wow. När jag ser de kläderna och tänker på den andra, jag tänker, det är ju... Jag tycker det är så. Vet du vilka? Nej. Love You Never Race. Ja, det är också. Vad är den stilen? Ja. Fast då var med i svartvitt. Inte helt svart, va? Ja. Business! Prinsessa! Marcus är riktigt noja. Nej. Noja. Är det fin med rosorna? Åh, stor. Allt är bra med rosor med stor. Det där är kronprinsessans ju stor. Nej. Ja, det är det. La noja. Men noia. Noia. Wow, med röst. Great job, Italy! Nice! La Noia!